Punkt 6. Gravarna tillhörande Viktor Hasselblad och Kerstin Kröykschank. Grav nummer 1. Viktor Hasselblads grav. Han föddes 1906 i Göteborg och dog också här i Göteborg 1978. Hasselblad var industriledare och kamerakonstruktör. Viktor Hasselblad läste på Högre latinläroverket i Göteborg, där han bland annat fick högsta betyg i botanik. Och efter att ha jobbat många år som anställd i släktens olika kameraföretag så startade han 1941 ett eget företag som kom att heta Viktor Hasselblad AB i Göteborg. Och det här blev ganska snabbt framgångsrikt. Ett av de första uppdragen blev att producera flygspaningskameror till det svenska försvaret. 1947 så presenterade han den första varianten av den numera så kända Hasselbladskameran. Och 15 år senare, 1962, så valdes Hasselbladskameran ut av den amerikanska rymdorganisationen NASA och blev därefter standardutrustning på alla de kommande bemannade rymdfärderna. Och det här innebar alltså att en Hasselbladskamera 1969 blev den första kameran månen. Efter Viktors död skänkte hustrun huvuddelen av den då ganska stora förmögenheten till en stiftelse som kom att heta Erna och Viktor Hasselblad stiftelse. Där framförallt det var att främja undervisning och forskning inom naturvetenskap och fotografi. Sedan 1980 så delar den här stiftelsen ut Hasselbladspriset. Och det är till en fotograf som presterat en framstående fotografisk gärning. Och priset räknas idag som världens mest betydelsefulla fotografiska pris. Grav nummer 2. Författaren Kerstin Kröykschanks grav. Hon föddes 1913 i Göteborg och dog också här i Göteborg 1998. När nazisterna invaderade dåvarande Tjeckoslovakien bodde svenska Kerstin Kröykschank där med sin man Herbert Felix. Och det var under en resa mellan Berlin och Prag som Kerstin greps av Gestapo för att ha smugglat ut judar ur Tjeckoslovakien. Hon utsattes för svåra förhör och till följd av detta blev utvisad tillsammans med sin make Herbert ur landet och ur Tredje riket. Tillsammans med Herbert kunde hon fly till Sverige, men paret lyckades inte få med Herberts bror och Herberts föräldrar som senare blev mördade i koncentrationslägret Auschwitz. Hemma i Sverige så drog Herbert senare igång en produktion av ättiksgurka under det välkända varunamnet Felix. Och när Herbert senare anmälde sig som frivillig i den engelska armén så tog Kerstin över hela produktionsansvaret och blev försäljningschef. Paret skilde sig dock 1946. Efter kriget var Kerstin en av de första att nå Auschwitz med humanitär hjälp. De följande 3 åren åkte hon genom Europa och delade ut genomsnitt 300 ton mat, medicin och kläder i månaden. Och precis om det här arbetet skriver hon i sina memoarer, Min natt och dagbok.